Aha, men titta och... Men hur ska man klara honom? Oh no, it's a boss. I get it. Fuck you. Oh shit, Kapten Uggla. Oh no, it's the feared Captain Uggle. Typ. Akta mig mycket! Att vi loadar igen då. Det är bara att vi loadar igen då. Jag tror att han är cool med sin jävla crew can alltså. Hur fan kan jag bli skadad bara för att han flyger lite? Han är wannabe Pokémon så här. Ska jag klara den här bossen så nu nydels där. Okej, fuck that, vi behöver 2 liv. The magic number på de här brukar ju vara 5, så det där är 3. Åh nej, feathers and stuff. Herregud, han har 8. Nu borde han bli mad, bro. Fuck! 1. Watch flying. 2! 3. Okej, it's fine. 4. Okej, last time. Man kunde inte ducka. Theory. Får nog räcka så för den här gången. CaspianG here, del 11, I believe. Som det ser ut nu så är vi fortfarande kvar på Uggelkaptenen, Captain Owl som jag kallar honom. Let's beat this motherfucker, jag är trött på att se hans fula n***. Nobody knows. Han är ful i alla fall. Det här kan inte se bra. Okej, man kan inte hoppa på honom ifrån det hållet. Bille, det är dumt. Titta, I found it. Varför i helvete har han raketer under? Den här snummen är crazy. Hur kunde han ha raketer i rocken? Och sen ner, then he can't do shit. Och sen upp igen. Förutsatt att han inte aidsar. Fuck you, motherfucker. Han flyger alltid där uppe, för han är dålig. Herregud, den här snummen är crazy. Okej, en sista gång. Fuck, den här fjädras flyger så jävla snabbt. How are you supposed to do it? I do not know. Om man ändå kunde få tillbaka pek någon gång. Jag hatar att inte gå och hoppa på honom ifrån sidan. Why is it that way? Fuck you. Nej, vi skulle ju gått ner där, dumma synor. Va? Hur kan en fjäder skada mig sådär mycket? Dille, ner, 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 ner. Fuck, dina raketer kan ju gå och ta sig någonstans. De där fucking fjädrarna. Herregud. Man kan ju för fan inte ens se dem. This motherfucker, du ska dö. Du är mycket viktigare den som kommer göra den här dött och jävla synor. Hur ska man hinna? Du kan inte vara seriös. Du kan inte vara helt seriös. Om vi ser så här, svåraste bossen jag har lagt för hittills. Nej men herregud, nu går det ju bara ut för. Jag var jävla tur att jag inte försökte döda honom. Så jävla ful. Gör din jävla krok, nobody gives a fuck. Det är runt där jag bryr mig om. Det är omöjligt att dodge dem. Ardy, din dumma slyna. Hur ska ungdomar kunna klara det här? Hur ska typ så här, 6-åringar som har ett snäs kunna klara det här? Jag vill bara se om vi... Varför i helvete fick vi inte han i jail för? Tror jag har fuckat upp någonting. Någonting är inte som det ska helt enkelt. Never mind, let's continue. Okej, nu kommer han hamna där, alltså går vi upp hit. Hur? Jag är inte ens nära om. Hur kan han ha raketer där? Men hur ska man klara honom? Så jävla disgusting. Jag hatar när han gör sådär. Helvete. Helvete. Nu får det fan räcka. Fuck you är det enda jag vill säga. Nu ska han dö. Hur många gånger ska hon behöva slå den här killen? Fuck this. Jag måste ner där. Det är jävligt rättvist. Man blir stannad så att man inte kan... Den här jävla gameplayen alltså. Fuck you. Ta dig i arslet. Riktiga jävla fågelhelvete. Hur många gånger? Hur? Nu är han röd. Oh. Ja. Motherfucking ja. Vad fan är det där nu då? Vad fan är det som händer? Var det skeppet? Jag måste ha röjt min emulator eller något. Är det jag som är hög eller något? Vad är det som händer? Jag dödade honom. Varför finns han här? Varför ger han mig den där? Åh nej, jag röjde min emulator. Fuck, vi hittar att trycka på. Åh nej, den varje snubben går till... Åh nej. Åh nej, hans girl är trappad i betongtegel. Nej, vad händer? Nej, han slår den gamla gubben. Jag antar att det är ett hus eller något. Jag fuckar upp hela den här cutscene och jag ber så mycket om ursäkt. Det står inte vilken bank där. Fuck this shit. Vi löser problemet i nästa avsnitt. Tack så mycket för att ni tittade när jag rageade som packade faktiskt för att se min victory dance. Here is my motherfucking victory dance. Fuck you, boss jävel. Fucking uggel. Fucking motherfucker. Så jag äcklar mig. Okej, tack så mycket för att ni tittade. Jag måste visa till den här overlay nu igen. Gå och prenumerera på TheCaspianG och you know the deal. Kolla vad jag kommer att ha.
kanal menar jag. Och så syns ju nästa avsnitt förhoppningsvis jag har fixat det här eller glitch då så. Hejdå!